Man har för det vi kallar utan.
Göteborg som sprutar grus. Precis vid morgonen. Thank you.
komplicerande saker.
37. Om vi tittar upp här, vi har en Heger som sakta drar. Citattecken vanlig, en MGB eller så. Du måste ju rimligtvis få mycket bättre att hitta reservdelar när Alltså första bilen i hit nummer 6. Thomas Bengtsson, Mercedes-Benz 300 SL Roadster, året 1957. Det är däremot fel perfekt.
ganska rejält hopp. Det är en glas och en Alfa Romeo. Men den här, ja, det är faktiskt en årsbroder, Rolf Skogström, i en Elia 356B. Kan du på rak arm skimma dem av år? Ja. Visst har den nu varit. Det gjorde ju inte Lille Råd. Nej. Det är idealtiden, 3 minuter och 10 sekunder.
Det är väldigt bra.
Thank you.
ela cheia, que bom, né? Ska enligt uppgift faktiskt ha tillhört prins Bertil vid ett tillfälle. Yeah, sure.
Minnesota. Ja. Dagens sista bil.